Välkommen till dagens utmaning. Idag är det en ganska enkel utmaning och den tar inte så lång tid heller. Många av er hinner göra den innan jobbet om ni så vill. Det handlar om att cykla i 30 minuter, max 30 minuter och komma så långt som möjligt på den tiden. Minimikravet vi har satt för att tjäna en poäng är 9 km och det betyder en snitthastighet på 18 km i timmen. För att vinna utmaningen, ja, då gäller det att gasa på lite hårdare, eller kanske väldigt hårt beroende på hur många som är med, och sätta den bästa distansen på 30 minuter. Men kom ihåg, max 30 minuter, 30 minuter och en sekund, distning. Valfri cykel, valfritt underlag, men ingen elassistans och inte heller Swift eller Trainer på något vis. Så, då kör vi! Det var en härligt frisk morgonrunda. Jag hoppas att ni där hemma får chans att göra det också. Ni har ju 7 dagar på er att göra den utmaningen. Jag landar på 29 minuter 55 sekunder och 13,3 km. Så att det var ju godkänt. Får vi se vilka som gör det bäst. Lycka till!